På Svenska Balettskolan dansar vi varje dag för att kunna bli professionella dansare. När jag tränar känner jag en glädje som inte går att beskriva. Att genom dansen dela den med andra är härligt. Jag visste inte mycket om ballett innan jag började på skolan, men dansen har lärt mig så mycket. Jag tränar hårt varje dag för att utveckla min teknik och mitt uttryck. Jag känner att utbildningen har gjort att jag tidigt mognat och har lärt mig disciplin och eget ansvar. Jag har utvecklats som person genom att gå på Svenska Balettskolan. I dansen är jag min egen coach. Om jag har en dålig dag hjälper träningen mig att få ut mina känslor och göra något bra av dem. Det är spännande att kunna se sig själv utvecklas i spegeln varje dag. Även om vissa dagar kan kännas hårda så får jag tillbaka allt när jag står på scen. När jag kommer ut på scen släpper all nervositet och jag kan bara njuta. Stunden när man går ut mot publiken är något av det bästa som finns. Man glömmer bort all press, stress och bara njuter av dansen. Jag är så glad att jag sökte till Svenska Balettskolan. Jag skulle aldrig vilja byta bort min tid här på skolan. Oavsett om jag blir dansare eller väljer något annat så kommer jag alltid ha med mig det jag lärt mig på Svenska Balettskolan.